Mm. Men hur är det med det här? Får man inte vara på alla en gång? Nej, Ja, vad det hade varit. Jo, men det var mina tittare. Absolut. nu gör han så här. Pappa, läs. Jag är också med känsligt.
6 och 6. Så du kan sätta mig. Det är genomsnitt. Men jag är ju Du är matte, nej, engelska. men det är typ inte riktigt. I don't, I'm sorry. Sen har ju också så här el och Gärdeskolan. Gärdeskolan är nästan som europeisk och Men det ska också alltså för barn. Då hade jag liksom 10 timmar varje natt. jo, och det blir stigit Just det, jag och Nej, fast inte. Men så tänkte jag typ bläcket vaknade i 6 år, gråtande så här. På Kronobergshäktet, full suit och skiter ut och gråtande så här på ett mugshot. Jag och George och en bebis i en babygirl i samma mugshot. Jag tar ju spring och pilar ut mitt barn. För att jag och George springer ut. 100. Ja, men helt stissigt här. Skitstissigt. Men advokaten var ju Ofta att äta. Just det, och sen är det helt ja. Nej, du skulle snacka om att vara musikpedagog. Vet du vad jag fick bli det? Bara racka. Kan inte jag bara få bli full time? Men jag gör också. Nej, det är förlåt. Det jag gör också. Men också musik. Hur görs det? Du. Tror du att jag får panik över hemma? Vad är jag idag? Jag har ju lustigt. Hur skulle du fixa det? Det har gått 3 månader. Huvudsaken. Det är huvudrätt. Det är bubbel. Kolla. Men jag har inte ätit.
kronorna skulle göra när vi ska få en halvväg, vad skulle det vara? Så att vi men annars, vi har ju Arvik och Fibronik. Ja. I de som vågar, men jag ska helt ärligt, jag tycker att många Arvik och Fibronik. Det är sådana här dagar. Det är bara här hela världen.